Hej och välkomna till min kanal här på YouTube. På YouTubes. Och idag så har jag faktiskt ett nytt paket här. Så om ni har tittat på några av mina andra videos så har ni nog sett att jag har några gas 6,9 tums högtalare. Fast de här. Fast nu jag har också några gas 6,5 tums högtalare. Fast en av dem är faktiskt i min mammas bil, för en av högtalarna var trasiga i den. Fast om ni tittar här i bakgrunden, typ där är några nya loppishögtalare som jag tror jag har gjort en video på. Fast nu ska vi i alla fall öppna den här paketet. Så här ska det finnas de nya högtalarna. Så jag ska bara få upp den här. Och jag börjar snart få upp den. Och en grej jag fick är faktiskt en ny BRL-katalog. Jag har redan en sån här, och jag fick en till. Det är ganska så coolt. För jag kände att det var någonting annat här. Och jag har ingen aning varför den var där. Fast här har vi kartongen, och den ser typ ut som mina andra gashögtalare lådor. Och här är lite papper som jag tror att jag inte kommer behöva. Fast här kan ni se den där, det är gasbit högtalare. Så vi ska just unboxa de här. Oj. Okej, så i lådan här får vi kablar. Sen får vi skruvar. Vi får såna här grejer som jag inte vet vad det är. Det är nog till dörren. Och där kan ni se att det är sån där jättejobbig vit grej som vunna katter försöker köka hela tiden. Så jag vet inte vad jag ska göra med det. Nu ska jag bara försöka utan. Man kan redan se magneten här. Det kan i alla fall jag göra. Här någonstans. Där kan ni se in lite. Ja, men det är ganska så svårt att få ut den här. Okej, det här är två delar. Sen kommer den att ramla i två delar när jag tar ut lådan. Så jag står lite försiktig. Och här har vi lådan. De gäller jag spara. Först, här har vi högtalarna. Så jag ska bara lyfta av toppen här. Och det här är vanlig 6,5 tum storlek. Så jag bara köpte de här för jag hade faktiskt råd med dem. Så jag köpte dem. Fast nu ska vi se hur de ser ut när de inte är i det här plastet. Här är vi i alla fall gallra. Och så är det lite annorlunda ut mot 6,9 tums högtalarna. De väger lite mindre fast, så de har bara en sån där liten högtalare grej i mitten. Det ser också ut som att de har lite mindre magneter och väger ganska så. De väger inte så mycket som de andra, fast vi har samma kon. Så det står också gas på den där. Och den här gallret ser ut som
6,9 högtalarna fast mycket mindre. Och det här ser ut som en riktigt bra högtalare det här. Vi har det här som känns jättebra kvalitet. Det känns typ som gummi eller något, fast det känns jättebra kvalitet. Så den här är 120 watt. Så det är faktiskt, jag tror, ganska så bra. Och den här är en Sony-högtalare jag har. Det här är absolut billigt mot absolut bra. Så ni kan se att magneten är lite större på den här, och den här är fortfarande mycket värre. Den här ser mycket bättre. Och den här är typ ganska så smal, så den är bra att ha dörrar. Och som man tittar här fram kan man se hur billig den här är. Den är också gjord av plast, den här grejen. Men den här är gjord av typ någon metall. Så och här fram kan man inte se igenom. Det är typ jättebra kvalitet på de här. Så jag tror att de här är faktiskt lite coolare än de där 6,9 tums högtalarna. Fast de har också en annan cool design. Det är att man ser bara 4 hål i gallret. Alltså egentligen så är det typ mer hål än 4. Så jag kommer sätta ner den första högtalaren här. Så ska jag öppna den andra. Och det kommer inte vara så intressant, för den är exakt samma som den andra. Så jag ska bara riva upp den här. Så nu kommer vi se den andra som är exakt samma. Och båda de här var typ 300 spänn, vilket är samma, det kostar samma mycket som 6,9 tums högtalarna. Om ni ska ha de här i bilar, då så är det nog, då så är nog de här bästa grejen att använda om ni inte har såna där 6,9 tums högtalare grejer där man ska sätta in dem, högtalare hål. Då är de här bäst att köpa till dörrarna. Fast om ni ska bygga ett bygge så jag rekommenderar jag att köpa 6,9 tums högtalarna, för de är lite större och de kostar typ exakt samma som de här. Och då så om då är det bäst att göra ett bygge med dem, typ bygga en låda. Så då, för då kommer det bli större låda och bättre ljud. Så jag rekommenderar mest 6,5 eller 6,9 tums högtalarna för byggprojekt. Så det var faktiskt typ allt för videon. Den här är faktiskt ganska så trög att trycka in. Fast jag vet inte om ni kan se där nu. Ni kan se lite, och det är helt svart där. Och sen också typ silver här. De här kablarna som går in här. Också en konstig grej är att på typ alla högtalare så går kablarna härifrån. De där till högtalaren, de går direkt till den här. Att den kabeln går rätt igenom där och igenom magneten. Fast de här kanske jag ska göra ett test på, för de här ser faktiskt jättebra ut. Jag tror att det här är min nya favoritgasprodukt som jag har. Och jag har väl en av de gamla högtalarna, så ni kan se hur smutsig den gamla är och hur ren den nya är. Och om man tittar på baksidan här så tror jag att den här är lite större magnet, och jag tror den här är typ lite större där bak. Så det är typ allt för den här videon. Vi ses i nästa video. Om ni gillar den så like videon, prenumerera, ring klockan så kommer ni inte missa en av mina videos.
Så ses vi i nästa video. Och hej då!